Vad är det här för ställe? Hur hamnade jag här? Jag var på väg till New Orleans för att se hur de har det där. Plötsligt var jag vilse, minns nästan ingenting. Bara något om någon mystisk trollkarl med dem konstigaste rim. Han sa heidi hej, heidi ho, heidi hej, oh heidi ho. Sitter jag fast i gyttjan, jag kommer ingenstans. Vattnet börja stiga, snart når det upp ända till min hals. Och är det något som rör sig i vattnet framför mig? Och jag vill inte titta, jag blundar och tänker nej, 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 yeah. Vad är det här för ställe? Vad är det här jag kom in till? Och jag är vilse i ett träsk. Jag är vilse i ett träsk. Jag är vilse i ett alligator. Då plötsligt hörs ett skott. Någon rycker loss min fot. Och när jag öppnar mina ögon ser jag en tjej i en kanot. Hon har pälsmössa på huvudet, bössan i sin hand. Hon säger välkommen till Louisiana, det här är mitt rövarband. Vad är det här för ställe? Vad är det här jag kommit till? Och jag är vilse i ett träsk. Och jag är vilse i ett. Thank you.